tillsammans med de extra ändringsbudgetar som riksdagen har beslutat om i mars i år och riksdagens utskottsinitiativ om stöd till Ukraina uppgår åtgärderna till totalt 35,4 miljarder kronor. Det finns mycket som är bra som vi har stått bakom, eller försvaret, Ukraina, beredskapen, sånt som vi har krävt, där det i och för sig krävs mera. Men att det är stora hål i form att det börjar sattas mycket mer på att vi ska vara oberoende av Putins gas och olja genom att satsa på svensk förnybar energi. Och att det saknas satsningar på svensk livsmedelsproduktion som är i djup kris nu. Så man tränger lite undan de akuta kriserna som kommer av pandemin och Ukraina-kriget, så har vi ju stora problem med vårdköer där människor faktiskt nu börjar flytta i Sverige för att hamna i en region där man har något kortare köer. Vården är mycket ojämlik och regeringen tycks ha gett upp inför detta. Samma sak med otryggheten, där det dödliga våldet slår nya rekord och vi har upplopp i många svenska städer. Sen har vi långtidsarbetslösheten som tycks vara en bortglömd fråga hos regeringen, och jag tycker inte att det duger. Regeringens tillskott till polismakten i det här läget är 2 miljoner kronor i den här budgeten. 2 miljoner. Och det är ju, ursäkta mig, men det är ett, liksom ett perspektiv i kontexten av en statsbudget. Det är ju kaffepengar. Vi tycker ju att regeringen hade behövt göra kraftfulla satsningar. Det är nu vi har chansen att bygga ett grönt folkhem för framtiden. Nu vet vi ju också att vår klimatpolitik är också säkerhetspolitik. Det fossilberoende som vi har, det är det som också göder Putins krig i Ukraina. Där har vi ett ansvar att stoppa importen av rysk energi. Och då måste vi också kunna göra satsningar på att bygga ut förnybar energiproduktion i Sverige. För Vänsterpartiets del så är det ju naturligtvis viktigt att det i ändringsbudgeten finns med ett förslag om ett pensionstillägg. Vi menar att det är nödvändigt och viktigt som ett sätt att hantera de problem som finns i pensionssystemet idag. Just regeringens förslag som de har förhandlat med Nooshi Dadgostar, det ger ju personer som aldrig har jobbat mer i tillägg än personer som har kämpat ett helt liv, kanske som vårdbiträde, haft en låg inkomst, låg pension, att de får mindre än person som aldrig har jobbat. Det där tycker jag inte är rättvist och inte rätt, så att vi ska försöka se hur kan vi stärka det för de som har jobbat också. Nu är vi ett nytt läge med ett krig i vårt närområde. Rysslands invasion av Ukraina har lett till högre priser, en stor osäkerhet och lägre handel. Det gör att den globala BNP-tillväxten bedöms bli lägre. Och vi räknar med en något lägre tillväxt i Sverige samtidigt som inflationen blir högre. Det verkar inte som man ser hur svårt och tufft människor har det. Utan man vill gärna se till att man får en slant strax innan valet för att glömma hur tufft det faktiskt är att vara svensk just nu. Det är dyrt att vara svensk. Höga drivmedelspriser där vi nu pressar på så att vi kan få sänka priset vid bensinmacken. Men regeringen har ju inte lyft ett finger för svenska hushåll. Det är alltså högst priser, inte bara i EU eller i Europa utan i hela världen, globalt. Hade Sverige högst drivmedelspriser innan då kriget i Ukraina. Så att bara så att säga skylla på eller hänvisa till situationen i Ukraina som ett svar, det räcker inte. Man kan skylla jättemycket på Putin, och det ska man göra också. Men just reduktionsplikten är faktiskt inte hans fel, utan det är finansministerns fel. Sverige är något av ett skatteparadis för stora kapitalägare. Vi har en situation där vi varken har arvs- och gåvoskatt, förmögenhetsskatt eller fastighetsskatt som är beroende av fastighetens värde, vilket gör oss ganska unika i den industrialiserade västvärlden. Det är någonting som man behöver ha en politik för att möta, och det kan man inte riktigt utläsa ur regeringens proposition att man har. Ja, det är ju otroligt sorgligt att se hur politiker från väldigt många partier nu vill göra stora nedskärningar i biståndet. Socialdemokraterna i regeringen gör nu kraftiga avräkningar från biståndet. Och det är en tid när vi har den största humanitära krisen på väldigt länge. Man har hotande svält i Somalia, på Afrikas horn. Jemenkriget leder till att det är flera miljoner barn som riskerar att dö av svält. Afghanistan har en enorm humanitär katastrof. Svenskt bistånd behövs mer än någonsin. Då ska vi inte göra neddragningar, utan tvärtom borde vi förstärka biståndet. Det här är en svag budget från en svag regering. Socialdemokraterna har misslyckats med skolan, med segregationen och att trycka tillbaka brottsligheten. Nej, generellt sett att varje parti nu, 5 månader innan valet, vill passa på att berätta vad de själva vill göra för att profilera sitt parti inför valet är ju inte konstigt, det är fullt rimligt. Men jag menar att det vi lägger fram i den här budgeten har i grunden ett starkt stöd.